När bryter vulkanutbrottet ut på Island? Lavan ska ha sprutat minst 100 meter upp i luften. Och det är i närheten av fiskestaden Grindavik som det här utbrottet har skett. Ari Tryggvason, lektor i seismologi på Uppsala universitet. När man ser de här bilderna så ser det ju väldigt stort ut. Men hur stort är det här utbrottet skulle du säga? Jo, men det här är faktiskt jättestort. Eller det största hittills på Reykjanes. Alltså det första utbrottet kom i mars 2021. Det är ungefär 5 kilometer öster om den här platsen nu. Sen var det ju även utbrott i somras och sommaren innan det. Och det var ju mycket mindre än det här. Det här är en 4 kilometer lång spricka ungefär som just nu då är aktiv hela den sprickan. Så att ja, det här är stort. Men det har redan minskat, ska man väl också säga. Det var ju över 100 meter, som du sa, i början här. Nu uppskattar man det till ungefär 60-70 meter att lavan sprutar upp i luften. Så att den tappar kraft. Men det här är ju också i närheten av Grindavik, en by som har varit evakuerad sedan några veckor tillbaka. Men finns det någon risk att lavan tar sig dit, eller hur ser det ut? Det är väl inte riktigt klart än hur lavan rinner. Alltså, man har byggt vallar faktiskt, inte för själva Grindavik, men för den här kraftstationen Svartsengi som ligger nordväst. Då. Och det gör att lavan rinner just nu i riktning nordväst faktiskt och sen även rakt österut. Så att jag har suttit här och tittat på höjdkartor och det ser inte ut som att lavan i nuläget rinner den inte i riktning mot Grindavik. Möjligen kan den nå, alltså den kommer att rinna ner då mot havet i slutändan. På östra sidan om Grindavik ser det ut som. Men du säger att den har tappat i aktivitet, att lavan inte sprutar lika högt. Vad indikerar det så att säga? Kan man säga något om det? Ja, jag tycker det är lite svårt. Jag läste någon kollega på Island som tror då att nu när det är så pass kraftigt så är det här nog över på en vecka, 10 dagar. Och jag vill väl hålla med om i alla fall biten att om en vecka, 10 dagar så kommer det nog att vara mindre än vad det är nu. Det man också har sett är att just nu är som sagt hela den här sprickan aktiv. Men den håller redan på att fokusera på 3 ställen. Så då får vi också se vilken av de här 3 platserna längs den här sprickan som lavan kommer att rinna ut. Men ja, som sagt, det kommer nog att vara mycket lugnare om en vecka eller sådär. Fast det är ju en ren gissning egentligen. Vid tidigare tillfällen när det har varit vulkanutbrott på Island så har ju också flygtrafiken påverkats. Vet vi om det kommer bli någon påverkan på flygtrafiken den här gången? Jag tror inte att det är... Alltså inte internationellt. Det här är inte särskilt explosivt vulkanutbrott. Möjligen kommer man vara tvungen att stänga Keflavik om vindriktningen ligger rakt mot flygplatsen. Då. Just nu så är det ju nordliga vindar så då blåser allt det här söderut. Och det är som sagt inte mycket aska som bildas nu. Det kan bli annorlunda om lavan då kommer i kontakt med havet i stora mängder. Då blir det mer explosivt och då kommer upp askpartiklar i luften. Mm. För den här magman i sig är inte särskilt explosiv. Men Ari, det har ju varit aktivitet i det här området och man har ju pratat om ett eventuellt utbrott i flera veckor. Kan man säga någonting om varför det skedde just nu? Det som akut utlöste det här det var att det var 1 eller möjligen 2 magnitud 4 jordbävningar som skedde i natt. Alltså det som har hänt den senaste månaden är att dels den här jordbävningen som gjorde att man utrymde Grindavik för en månad sedan lite drygt.
Det var en normal förkastning, det vill säga, nu vet inte om ni ser mina händer, men då öppnade sig jorden så här och gav massor med plats i underjorden för magman att ta vägen. Så magma har runnit in i den här vertikala sprickan. Sen har man också sett att magma rann in under då den här kraftstationen Svartsengi på ungefär 5 kilometers djup. Så det är vad som har pågått i då, ja, en och en halv månad nästan. Och det som hände i natt var förmodligen då att en jordbävning då blockerade det här magmaflödet. Alltså den, ja, så det blev liksom som en kork i systemet, stopp. Och då var magman tvungen att, för den kom ju ända ner från manteln med oförminskad tryck. Och sen kunde den inte rinna den vägen den tagit hittills. Så då har den då brutit, hittat en annan väg och kommit upp till ytan. Så det, ja, det är ungefär vad jag tänker mig förloppet är. Mm. Men till sist, Ari, för alla de människorna som bor i området som har varit evakuerade ett tag nu, kommer de kunna flytta tillbaka? Man kommer inte att släppa tillbaka dem förrän då det här stabiliserar sig. Och, ja, jag menar, i allra bästa fall så kommer det här då ha lugnat ner sig så pass om en vecka eller så. Så då, ja, det är möjligt att man gör, omprövar det här beslutet eller den här evakueringen då. Men jag kan inte se att man gör det tidigare än så. Vi säger stort tack, Ari Tryggvason, seismolog vid Uppsala universitet. Och vi på Aftonbladet, vi fortsätter såklart att ge dig senaste nytt.